Kära vänner, det är faktiskt en underbar dag vi får uppleva här på Öland. Solen skiner och Ölands vackraste slott bakom. Det andra slottet är i ruin. Men det är skillnad. Här är det ett slott som lyser av vit färg och glädje. Det är underbart att se så många här. Och man kan ju egentligen, jag står här och funderar egentligen. Men varför ni är här och så? Ni skulle ju varit här igår. För igår var det kronprinsessans födelsedag. Men det är jättetrevligt att se er här idag också. För jag vet inte hur många egentligen som var här igår. Och det var lite stelt och tråkigt här. Det var nämligen inte så många människor här. Men i alla fall familjen var inte här igår. Vi var ju i Stockholm. Men nu har vi kommit hit igår kväll. Fick vara med på den vanliga fina festen på idrottsplan i Borgholm. Och nu är vi här. Och jag tycker det är väldigt trevligt att ta emot er. Och kronprinsessan förstås. Men hur ska ni göra det här? Jag vet inte riktigt. Som sagt, hon hade ju sin födelsedag igår. Och jag vet inte riktigt hur upptrimmade ni är. För att... Jaha, vänta nu. Därför jag är nämligen upptimmad. Och jag har sjungit flera gånger i år. Men vi kanske börjar med att fyrfaldigt leder. Det tycker jag. Det gör ingenting. Vi kan gärna höra flera gånger för kronprinsessan. Så duktig som hon har varit under de senaste åren. Ja. Det är väl underbart. 40 år. Fantastiskt. 41. Det var en dag. 41 dag. Och jag kommer ihåg när jag fyllde 40 år. Jaha. Det ska jag inte berätta om mig. Det gör vi nästa gång. Så, alltså, ett fyrfaldigt leve kronprinsessans högtidsdag igår och idag här på Öland. Är ni leve? Som sig bör. Ja, det är inte good news and the bad news. Så. Då vill jag passa på att tacka att ni är så många som har kommit hit idag. Att just ni har valt att spendera den här dagen här på Soliden. Det är väldigt fint. Och någonting som jag verkligen sätter värde på. Att få stå här och se alla er, det är verkligen värmer. Det är jättehärligt. Så verkligen ett stort, stort tack för att ni har tagit er tid och ett engagemang att komma hit. Hit till Solidens slott idag. Tack! Och ni, det är så fantastiskt, turister och så vidare. Lite överseende med den trängseln som... Ja, det är så man ska se det.
Thank you.